Miljontals människor sminkar sig varje dag. Så visst borde det spela roll vad produkterna innehåller. Vi på Apoteket är inga make-up-artister. Men vi vet exakt vad smink innehåller och hur det påverkar huden. Nu har vi valt ut 3 märken som klarar våra krav. Make-up som du är van att se det. Bara extra noga kontrollerat. Av oss på Apoteket.